Hej allesammans och välkommen till denna videorecension som idag handlar om TV-spelet Det är ett actionspel som släpptes som arkadspel 1990 utvecklad av Capcom som portades senare till bland annat Mega Drive, Master System och finns även med i spelsamlingen Capcom Classic Collection som är denna version jag visar för er. I Mercks tar spelaren rollen som en av de tre legosoldater i truppen Wolf Force som skickas på uppdrag av USAs regering i landet Saluta i Afrika, eftersom de inte kan skicka sin armé på grund av diplomatiska skäl för att rädda den amerikanska presidenten som tagits av gissla av rebeller. I spelet går spelaren igenom olika nivåer där man måste skjuta på fiender och kan hitta olika vapen på vägarna. Som i många andra gatspel möter spelen bossar i slutet av varje nivå. Som jag berättat tidigare i recensioner har jag upptäckt många arkadspel från olika spelsamlingar till Playstation 2 och denna från Capcom Classic Collection. Mörks är ett utmanande och roligt arkadspel som påminner om Commando, ett annat spel som Capcom utvecklade. Baddesignen är bra, liksom bakgrundsmusiken. Det är kort sagt trevligt arkadspel som får betyget 3 av 5. Det var allt för den här gången och tack för att ni tittade!